Stuvsta. Och sen? Åka tunnelbanan, men pendeltåg till Tantelunden. Hur varmt är det idag då? Supervarmt. Supervarmt. När kommer bussen? 2 minuter kvar. 2 minuter. 2 minuter kvar. Är du på väg då? Så här är Stuvsta in Sweden. Pappa, ska de också åka tåg? Jag vet inte, jag har inte pratat med dem. Vi ska ner där. Nice. Pendeltåget. Det är ett stort tåg. Hur stort? Väldigt stort. Kanske har sett pendeltåg någon gång. Ja, det har vi. De kommer åka snart kanske. Den brukar vi åka över. Ja, då brukar vi se ett pendeltåg. Vi brukar se den här tågrälsen på. Där ser allt här som jag igen. Det är jag också. Nej, vem är det Tantelunden? Så exakt som där tåg åkte vi, pappa. Coolt. Exakt som där tåg. Ja. Vi är 2 våningar och det där tåget har 2 våningar. Vi satt på den här stället. Det är ganska gammalt. Vi kan ändå åka. En till pendeltåg. Där pappa tar Globen. Och där är Tele2-arena. Jag ser över Tjärgen och Tele2-arena. Hur kan du måla där uppe? Botten målat. Hur då? Man gjorde bokstäver. Mm. Folk som målar lite överallt här. Får man det? Nej. Kanske graffiti. Om man målar graffiti. Hur kan du göra den här pendeltågen här kommer? Där har de lätt ritat. Och där kan man gå. Men där sidan kan man gå. Men det är farligt. Var är Tantelunden då? Där borta. På andra sidan. Jag ser så. Någonstans i Utkinden. Vem tror du? Här. Vi har bara åkt på den där bron som är vid det där huset. Som det brukar vara. Åkt vi på den bron? Ja. Hej då.
Hur var det att åka pendeltåg då? Bra. Ja. Det är Kolmården. Ska vi åka buss nu?